Ja nu fann mig en ny pakistanare på gatan igår. Han heter Mustafa, han är minst lika fappefokuserad som Arsenal. Jefferson Davies. Mohammed Mustafa. Numi wa kakazaka. Kasper Eli. Painmark Mongonjan. Tack Sam. White Storm, Capitol Hill. Ja, Jefferson tror att framdeles är borgarkrig. Los lugge fappebevegelser i luseluften. Jag kan vara det jag sa. I'm leaving. Let's invade Brazil. Let's burn them out of their teepees. Det drar mig an så jag fanns till. Jag är inte heldig. Jag tror jag skyter dig. Och jag tror jag kommer att träffa kåkarsöka lite grann. Unnskyld kåkarsöka, jag gjorde inte det med vilja. Nej, dra mig i bärsen, jag överlevde. Du kan inte dräva kast i dig. Nej, tydligvis inte. Oj, jag glömde visst att stänga av kranen i badkaret. This is just like Hurricane Irene. Typiskt tubbjörna detta är, det klarar det verkligen kvar enaste gång. Det var när luktade min kroppslukt. Nej, men kan ju aldrig dagar, nu har Mustafa förstöra chipstrafiken också. Jag ska aldrig bada mer i hela mitt liv. Jo, då ska du absolut, det luktar faktiskt kvitlök ut av hela Marco. Det är inte min fel att jag likar kebab. Båten är känt att krascha i oss, du må visa hur stygg du är för att få dig döds nu. Se på kvisen i anusen min. Där ser du. Mustafa är frastöten som bara juling. Ha det bra båt. Sail till Somalia. Jo, det är flott det, men vad gör med malt i vannet? Jag lyssnar väl. Tidens förslag, Kasper. Jag är imponerad.